Ja. Nu närmar sig klockan 3 igen. Nu har det regnat inte. Nej, det gör det ju inte. Nej. Men det ska spricka upp om det ska vara riktigt. Ja, men titta där. Ja, jag tror det. Ja, det kommer. Sann optimist. Det måste man. Malung. Malung, Grönland. Nej, vad fan heter det? Grönlandsparken. Borde jag veta som vart du är 26 år. Ja, skulle inte du veta det. Vi ska spela en 5-6 låtar här på eftermiddagen. Där vi brukar göra det liksom. Och sen är det full rock upp till parken sen för installation till dansen. Så att det här är ju lite... Men det är tradition. Vi har varit här på eftermiddagarna i herrans många år. Så att det är trevligt. Mina damer och herrar, nu är de här. Thorleif och... Ja, Thorleifs. Så heter det, ja. Ja. Det brukar bli så. Hörs jag? Härligt. Så gott att ni är här trots det här hyckliga vädret. Men skam den som ger sig, eller hur? Och vi har den stora äran att vara här för 26:e gången, det vill säga att vi har varit här alla gånger. Är någon mer som har varit här alla gånger? Upp handen. Några stycken är det? Ja, härligt. Thorleif Torstensson, sång, gitarr och saxofon. Här kommer resten. Hasse Magnusson, saxofon och keyboard. Jag är Jörgen Löstedt, trummor och sång. Magnus Håkansson, keyboard. Tjena, Kim Lindahl, bas. Hej, Bosse Thyrén, sång och gitarr. Magnus. Och där nere... Det är grabbarna som håller tiden. Ja, där nere ligger ladan, Bosse. Ja, precis. Ja. Huvudkontoret. Ja, HK Ungerna. Ja, jag har hälsat på Bosse. Jag har hälsat på dig. Ja, jag ska ju vara så artig idag. Hej, hej. Och jag kramar. Jag tar alla till. Nej, hon är lite för blug. Har du varit i Blekunge? Ja. På studenten i Ösväng. Jaha. Här kommer en av åldermännen tillsammans med mig, Hasse. Som har varit med nästan från början. Idag alla paraplöjer som står. Så här är vi allt träffas. Hej. Välkommen till Knohult. Nästan. Men förr alltså repeterade vi mycket här inne och så. Men nu är det så mycket skräp där så vi kommer knappt in. Det är mer ungdomsgård nu. Ja, det är lite ungdomar för mig. Alla gamla affischer och gammal utrustning. Och, ja, det finns allt. Mycket bra att ha grejer som man behöver rulla lite. Fast det mesta kunde nog släckas. Ja, vi har ett vettigt rum, det är ett kontor där. Vi har en tjej som sköter lite grejer där åt oss. En inaktuell affisch. Ja, en gång i tiden hade vi ju detta som repetitionslokal.
Men det var himla fint att från början, ja, vi renoverade upp detta och isolerade. Det var ju en gammal lada innan, ja. Och använde det rätt många år då. Ja, repade. Sen hade vi en tjej som satt på kontoret, ja, länge in där. Och vi... Tulla hade ju en fungerande studio här. Ja. Det är gamla såna här tejper, du vet när man spelade in på 70-talet var det ju såna här tjocka band. Och det är alla de gamla masterbanden och sånt som ligger där. Sparas för skoj skull, jag vet inte vad som man kommer till att använda för dem någon gång. För det är, jag tror det är all gammal bokföring sedan början av 70-talet. Här har vi kontrakt från Folkets hus Jössefors lördagen den 30 december 1972. Gage 2232 kronor. Det skulle kosta mer att åka dit idag. Ja. Här är årets dansband, en guldklav från Malung dansbandsvecka 2002. Nu får man lite grejer från fans. Vi var ju med i första programmet i Aftondans som gick i många, många år. Och 1976 så byggde vi den delen som är här utanför som repetitionslokal. Och så småningom så byggde vi till den här studiobiten och ett kontor där. Och här förvaras en massa. Sen har vi ju då merchandising, massa t-shirts och skivor och... Och en annan. Här har vi en t-shirt som har en bild där vi vann Hens meloditävling. Liseberg var det. Nu är vi på väg till Hasse och hans lilla museum och ska få en liten fika där också. Så häng på. Ja, nu är vi hos mig där jag bor i Norrhult. En liten några kilometer bara från lokalen vi var innan. Så att, men här, hur ser jag? Och här har jag bussen, för jag har bäst plats för den. I och med att just nu är det bara jag som får köra den. Så det är lite struligt, men vi försöker åtgärda det på något vis. Vi får typ om den som gör lastbil av den eller någonting sånt där. Vi har haft en grej på reparation in i Växjö. Så därför får vi packa om lite och sen orkar vi ju inte packa om alltihopa nu. Den ska stå längst innest i vanliga fall. Den går inte kring resväskan där. Jo, det gör det. Gör det. Med fotring. Det här är fint. Jävligt viktigt att grejerna står fast. När man kör så vi har ju hittat en packning. Nu är det lite rörigt för vi har haft grejer ut. Att alla hjulburarna, tunga grejer, står i botten. Väl förankrade så inte kan röra på sig. Sen är det bara att försöka få in skiten. Det är ju inte det roligaste med det här jobbet, det ska jag erkänna. De här sista grejerna vill alltid bli kvar. Det är ingen som vill bära upp. Nu går vi in på museet. Nu går vi in på museet. Ja, vi kan inte kalla det ett museum, men då borde det finnas lite gamla kläder och lite instrument, men det gör det ju inte. Här har vi troféhyllan. Och den har vi inte fått på att spela fotboll. Jag vet inte vad det kan vara för någonting. Årets Petter. Radio Nova som hade dansbandspetter 2001 och 1997. Ja, kul. Det är lite nolla på spelplatser i Skandinavien. Det har varit kul att se, tycker jag. Om jag har missat några kanske, men det är ju mycket nog med i alla fall av det. Men du har inte med hela Tyskland och Österrike som vi kan visa när vi har på tv. Nej. Det inte. Nej. Det är en samling av våra orkesterbilder. Från början på, eller mitten på 60-talet var väl den första, de två svartvitarna. Sen har det ju gått framåt här. Ja, de allra sista är ju inte med, men det är väl fram till, vad står det, 95 någonting där.
Men de fanns, så det är ingenting vi sydde upp, jag tror inte. Nej, jag tror inte det. Men mycket utav kläderna, de här har ju specialsits och de är för fina. Strax efter den här bilden tog så rev vi bort det här kantbandet, vi tyckte det så för hemskt ut. Vi var med i Nygammalt och då hade vi så, de kläderna också, fast vi valde dem i tv. Så stod det i Aftonbladet, det är så länge sedan så det får man säga, att vi såg ut som pimpinetta damer och lät som frälsningsarmé. Vilken är favoritskivan? Den tycker jag är väldigt bra. Sen finns det många som tycker om Aurora, finns det? Det är många som, andra dansband som har haft den som sin favorit. Var inte den är? Där. Här hade vi en papegoja med en livslevandes. Jag har bilder på när den hänger upp och ner också. Och här har vi något som är lite mer makabert. En uppstoppad höna. För att få någonting som fäster på näthinnan. Vet de inte vad skivan heter så kanske de kommer ihåg att ni hade en höna på den. Ja, vad säger man om Torleif? Han är en mycket energisk person. Envis på både gott och ont. Och är ju den som håller i det musikaliska överhuvudtaget i bandet. Han är ju klippan vad det gäller sånt. Han är mycket trevlig och sjunger bra. Alltså väldigt vänlig mot alla liksom. Och kan ta alla människor på ett jättebra sätt. Han, jättefin är han där. Mycket fin. Hur jobbigt de än har haft en spelkväll kanske. Så, och hur trötta de än är. Så alltid lika positiv och glad mot sin publik. Och det tycker jag är fint. Okej, det här är vår turnébuss. Som är inne på sitt 23:e år. Och ja, vi har suttit i den drygt nästan 120 125 000 mil nu. Så att den är väl inåkt. Och men för sin ålder så fungerar den för tillfället, men du visst, det händer ju ofta någonting. Men kom in och titta. Det är ju 23 år syns ju. Det är ju inte nytt längre. Ja, det har blivit så att vi har så enda stolar faktiskt. Nu har vi ju två nya gubbar, de har inte suttit in sig än. Men jag sitter ju antingen där, nu sitter jag alltid där för det är bara jag som kör för tillfället. Och den stolen där, där sitter alltid Kim. Där sitter alltid Tulle. Och där sitter Jörgen, trummisen. Sen får de nya sätta in sig här nu då. Sen har vi en liten skinnsoffa här då. Och vi har även varsin säng här inne. Det är ju himla gott ibland på nätterna om man inte orkar köra ända hem. Så har ju, kan du ju bara slå på hejdan på en parkering så kan man ju ligga och vila till någon orkar köra. Man orkar köra igen. Jag, Bosse, Tolle, Jörgen, Kim och Magnus. Vi bor ju annars, när vi övernattar så bor vi på hotell, va? Vi har alltid gjort det. Men den är ju guld värd på många. Alltså, när vi slutar spela en lördag så åker vi nästan alltid hem. Det spelar ingen roll om vi är uppe i norra Norrland. Eller om vi är... Så då blir det ju alltid nattkörning och då är ju sängarna himla goda. Här har vi vår lilla tv-hörna, men den används tyvärr inte mycket just nu. Men förr tittade vi väldigt mycket på film och sånt när vi åkte. Men sen när datorns intrång så blir det ofta så att alla har sin laptop och vill de titta på någonting så sätter de in den vid sin stol och tittar på den filmen. Så att den används inte så mycket nu. Nu är vi på väg till Björnholmens loge utanför Nässjö. Fast årets första loge. Fast Kim och jag är på väg in i sovutrymmet. Ja. När orkestern lägger av någon gång så ska vi köpa den här bussen och sen ställer vi den mellan Växjö och Nässjö så vi kan gå och lägga oss. Åka ut på lördag eftermiddagen och lägga oss lite. Vi har in någon chaufför för det ska vi helst rulla. Det är inte roligt. Det var vår första orkesterbuss. Det var en sån här gammal folkavagn som nu har sån här fyrkantig lådorna. Det var, vi var i Kännestubba hette det. Lite sån här by ute i Smålandsskogarna. Så skulle vi köra hem på natten och då gick gaspedalsvägen. Hade gått av. Den gick av alltså. Så vi
visste inte fan vi skulle lösa det. Men då band vi alltså, motorn satt ju bak, du vet man så heter en lucka. Fick vi in ett snöre där som vi kunde dra in genom bakrutan där. Vi satt den där och gasade och en där framme och körde. Det är väl inget Trafiksäkerhetsverket kan ha reda på va. Men vi tog oss hem. Det gick jättebra på de här små skogsvägarna på natten. Det var en nödlösning där. Jag tyckte vi var rätt fiffig. Det är ju rätt kul nu efteråt faktiskt. Stopp i Vetlanda. Korv måste vi ha lite. Vi får visserligen mat på spelstället men det är för många timmar dit så det får bli en snabbkorv idag. Annars försöker vi faktiskt hitta ställen med lite dagens rätt och så. Det, vi har en del sådana bra ställen. Men det här är så nära hemma så i regel stannar vi aldrig här och äter. Men nu får det bli en korv. En korv med bröd. Gott. Du gott, sist gott. I kön. Ja, gott. Det är en jävla rouge. Det är inte gången där fart på. Ja. Han har först i korvkön. Vad ska du ha på? Bröd? Tjena. Mm. 150 gram sosburgare med bröd. Yes. Och en cola. Gott. Tjock grillar med bröd. Och nu hade de ju inte väskussallad så vi fick ta räksallad idag. Gott. Vad tyst det blev när man fick mat. Ingen hinner prata. Är vi på varmt i halsen? Ja, vi är sena, jag vet. Och Jörgen. Ja, vi kommer nu. Vi stannade här vid Sibilla. Vi var så sugna på korv. Vi kör från Sibilla-kiosken här nu så vi är strax borta. Ja. Ja, nej. Jag tänkte inte på det att det dröjer ett länge innan så vi köpte en korv. Men vi kommer nu. Vi hade en busshaveri för några år sedan och skulle till Norge. Då fick vi... Vi hade tur och vi var i Skara, är det va? Och då känner vi en lastbilschaufför som... Eller lastbilsåkare, han har ett jättestort åkeri som arrangör också. Så vi ringde upp honom så, och det var en helg så att han hade ju skåp ledigt. Och sen fick vi låna hans privata Volvo, sån Citywagon. Och det var den värsta resan jag varit med om. Man fick sitta upp i den här 27 milen eller vad det var. Jag fick åka i lastbilen där, hade de sängen. Ja, det hade du valt. Nej, de är ovärderliga alltså. Man hade inte åkat hålla på i 50 år om man skulle stå upp. Vi började med folkvagnsbuss. Och där hade vi grejer inne i kupén också. Så var det någon som ville byta ställning så fick alla göra det liksom. Rena dominospelet. Ja, det var en kul historia också. De var ju inte så kraftfulla så det... Vi byter motor lika ofta som vi byter olja nästan. Du tar min hand och håller den i din. Vad gör han? Hasse idag backar han till Björnholmen eller? Ja. Johansson? Ja, jag fattar inte. Backar han till Björnholmen? Ja. Nu går det rakt fram. Ja, nu går det rakt fram. Vi är snart framme. Jag hoppas att vi hittar dit. Äntligen ska vi få bära grejer. Ja. Ja, det har blivit gjort idag. Jag tror det kan bli en bra kväll. Jag tror det är perfekt dansväder. Det är inte för soligt och inte för regnigt. Det blir fint. Vi brukar komma till stället ett par, tre timmar innan dansen börjar. Förhoppningsvis finns det folk på plats då så vi kommer in. Och sen börjar vi lasta in lite grejer. Sen går det 10 minuter och då frågar någon, skriker någon, är kaffet klart? En viktig sak när man kommer fram och fikar man lite och sen bär man grejer igen och plockar upp. Det tar ett par timmar ungefär. Sen är det klart till scenkläder och så vidare. Sen är det bara till att gasa och köra. Sen har vi Kim. Du frågar om vem som var tröttast. Vem som går snabbast och lägger sig i bussen. Det är Kim. Lova, men han är trött på scen och så, det är inte så jag menar. Men det är han känd för att köpa in i kojen där fort som tusan. Kim Lindahl då, som är syssling till Jörgen. Så de är ju släkt. Och han är ju
Jörgen då, de sover alltid tillsammans nästan, alltså när de har hotellrum och så. Så han är väl den som håller ordning på Jörgen, kan man väl säga. För Jörgen är lite så med, nej det ska man inte säga att han är så med tider och så, men Kimma är den som håller ordning på bandet och tider och så, kan jag säga. Nej men tillförlitligt, det kan man aldrig säga om en 23 år gammal buss. Det kan ju alltid hända något. Slangar spricker, slangklämmor går sönder. Såna här små saker som kan göra att det blir stopp tyvärr, men peppa, jag tror aldrig vi har missat någon spelning för att bussen har gått sönder. Det har alltid löst sig på något sätt. Och nu är vi så nära så jag tror vi kommer fram i dem här. Nej visst, den är inte ny längre så att det kan ju alltid hända så. Pröva att lägga lite bak ända lite häråt. Det är bra! Vad är vi? Ja, hur kan jag veta det? Jag har sovit en stund. Nej, vi är på Björnholmens loge. Äng utanför Nässjö. Här ska det bli fest ikväll. Klackarna i taket. Det brukar vara en himla god stämning här. Så vi kör! Jörgen, han kan inte dansa. Han brukar alltid säga så här att en bra dansbandsmusiker kan inte dansa. Och jag får nog hålla med för att han kan alltså inte dansa. Jag har försökt att dansa med honom jättemånga gånger men det funkar inte för han drar och sliter fram och tillbaka när man ska bugga man. Och jag har en whiplash-skada och jag kan säga att det är inte lätt att dansa med honom. Så det blir inte så jätteofta som vi brukar göra det. Utan då får det bli lugna låtar. Så nu deras nya CD-prästen, den instrumentala, den är perfekt att dansa till med Jörgen. Ja, vad säger vi med Jörgen trummisen? Han har varit med sedan 70. Han är en god kille. Han är, så jag tycker jag, lite disträ kanske. Sådär. Men det, nu är det lite orättvist för han hör rätt dåligt. Han har spelat trummor, suttit jämt ur cymbalerna ute i helvetes massa år. Va? Så det är klart, han hör nog det han vill höra. Så ibland får man liksom, vill man vara säker på det, så ska man se honom i ögonen och tala om vad det som gäller. Va? Annars så kan, sen vet man inte då om man vill höra det eller inte när det gäller tid och sånt där. Så att, men en god kille. Vad är det bästa? Det bästa är nog alltså när man känner att man har gensvar för det vi gör, att publiken tycker om, alltså de kommer och dansar till oss och att man känner, så länge folket kommer så tycker man det är kul, alltså man får gensvar för det man gör. Det är väl roliga, positiva. Men man känner ju oerhört mycket människor i hela Skandinavien, det vill säga i och med att vi har varit ute så många år, känner igen många, hejar på många, vi träffar många som åker för vår skull nu, de som kommer efter oss här, precis med husvagn där. De såg vi förra lördagen nere i Kärasand, så att det, men det är väldigt roligt alltså. Det är ju en uppskattning som man känner. Det är väl därför man håller på, antar jag. Ingen vill lyfta det, för så jävla tungt, vet du. Ska du ta den sidan eller ta den ner? Vi lägger upp den på kanten där, bara svinga upp den. Det krottas då. Ja, hej! Så, och sen har vi er. Det gick jättebra. Ja. Jörgen var min roll. Nej, men menar du? Ja, precis. Ja, det plockar upp min gitarr och lite ljus plockar allt vi upp. Allt i allo. Allt i allo, typ. Det är andra jobbet jag är med, så att det har nyss börjat. Lite av Magnus där. Så att vi trevar oss fram lite sådär, till börja med så. Nu ska jag se först om vi har något batteri i min sändare. Och det ska nog chansen klara sig, tror jag. En stund. Va? Berätta om sändaren, vad är det för? Det är för att jag ska höra vad jag gör. Och lite vad de andra gör.
framförallt kanske vad de andra gör. Det är nog ljuset. Allt ljus tar definitivt längst tid. Ja, det hänger på att ingen kan. Men det är nog mest plock med det. Det är något speciellt man ska tänka på när man gör det sådär. Allting känns det som. Och fötter. Vi ställer in lite lampor här. Så vi, det är sån här skrynkelfilter på dem så att det tar bort. Vi kör med skrynkelfilter idag. Jag sätter upp grejer och jag grejer lite och allt hjälper. Och jag har varit med så länge. Det är varm. Hur kom du med i gänget? Jo, det är så, jag vet inte, det är så jävla trevliga gänget. Jättesnälla. Så jag tycker det var roligt att vara med. Först det var min bror, Bertil var med första gången. Så ville han sluta, så fick jag operera in själv, hjälpa till. Sen har jag varit med hela tiden. Trolösen ligger bra bäst, ska man säga så. Han är bra. För jag kan inte gå från Trolösen, det ligger bra. Det är det bästa jag har varit med hela tiden. De är så snälla med mig, jag har ställt upp på allt. Björnholmen, utanför Nässjö. Här ska vi dansa ikväll med Trolösen. Hållkörning. Hoppas så mycket folk. Så att det här är ett bra ställe, så det fungerar bra. Vad gör du här nu? Ja, nu plockar vi undan tomlådor. Hjälper till. Hjälper orkestern. Montera upp. Även dra ut vissa kablar och de tunga grejerna ska upp på höjden. Så sköter jag visst underhåll på kablar och sånt. Och det är din lite gebit? Ja, jag jobbar som elektriker hemma då, så att det passar mig perfekt. Träffar orkestern och andra arrangörer. Träffa mycket folk och dansen är också ett stort intresse. Så det passar mig yppligt. Får lite omväxling också. Vad är det bästa med Trolöfs? Ja, det är kamratskapet, sammanhållningen. Jag är alltid lite grabb hela tiden. Så att jag har haft kontakt med orkestern sedan 1973 ungefär. Det var Johan Möller spelade orgel från början. Som väntar oss för att Ja, nej, det är soundcheck som gäller. Ser du? Först är det kaffe. Koppla in equalizern kallas det för. Det är den, kan man säga, som ställer in ljudet efter lokalen. Hej! Är det bra nu så är det bra på den också. Mm. Det är ju bilden totala. Jag håller med dig för att det är en som man kan inte börja skriva på det. Nej. Nej. Om det skulle låta åt helvete så får du skriva. Nej, det enda är det här med volymen. Det kommer fart, men det får smita ut lite. Och sen är det ju huvudvolymen där borta på mixen. Och det är så jävla knappt. Det räcker med att titta på den så... Men då kan man titta här på den. Kan jag röra den in i millimeter? Nej, det blir... Hur antar ni det med ljuset? Är det någon som har någonting i pannbenet? Eller vill ha mer eller mindre? Jag ser det här, du Magnus. Jag kan ju vrida den en aning. Man släpper ha den mest i. Ja. Vad är förväntningarna på kvällen? Berätta lite om vad som händer ikväll. Nej, det begriper inte jag. Det begriper jag inte. Han är bara sjö. Han vill inte där. Nej, för fan, jag har inte varit här så många gånger. Så många gånger? Ja. Nej, många år har du kört? 76. Ja, just det. Ja, det är inte lätt att veta då. Nej. Men nej. Du, det är rätt nyckfullt. Det kan bli vad som helst. Jaha. Ja. Ja. Ska man döma efter husvagnarna så blir det ju bra. Ja. Ja. Och vädret är ju skapligt. Det är lite jättebra. Kallt kanske. Men... Nej, fan, det är perfekt. Man måste ha något att gnälla på. Nej. Inga sådana svepar. Det är ingen grillkväll ikväll, om man säger så de sitter inte hemma och grillar. Nej, det gör de inte. Och åker inte bada i Nässjösjön heller. Nej, men det här måste vara perfekt väder. Det kan vi inte skylla. Nej, det blir bra. Jag tror det blir bra ikväll. Det hoppas jag verkligen. Och
Blir det inte bra en sån här kväll, då är det ju fel på orkestern antagligen. Får vi skylla på det. Men nej, det är ju kanonväder för dans. Precis lagom så här. Det är inte så där vrålhet som man säger, och det regnar inte. Och jag tror det blir bra. Jag brukar vara bra. Det är kanon. Det är ju kanongäng alltså. Det är det ju. Det är ju sådana där, som för min del som var ute och dansade mycket i början på 70-talet, så är det ju alltså det bandet som var lite idoler för en annan. Förr är det då, innan man själv börjar spela. Så att visst, avsluta sin karriär i det här bandet är ju rätt så bra. Ja visst. Det är ju Sveriges bästa dansband idag. Soundet är alltså, det är ett speciellt sound. Ja. Framförallt då Torleifs röst. Ja, precis. Som har varit, man har direkt hört att det är han. Och saxarna. Och saxarna naturligtvis, som är inte många band som har saxofon. Nej. Alltså dubbla saxofon idag. Utan många kör ju då med massa syntsaxar och sånt som aldrig blir riktigt samma sak. Nej, som med äkta instrument. Och här är det ju riktigt äkta alltihopa. Ja. För varenda pling och plong så är det äkta instrument. Finns det inte en maskin? Det finns inte några maskiner som går, som många idag har, med, som går och rullar bakom. Utan det är ju ärligt, om man säger det. Så. Det är ärligt. Riktigt. Det är en inräkning, sen börjar vi allihopa. Och sen så, förhoppningsvis slutar vi samtidigt. Det händer ibland. Ja, vi har ju haft ett litet hälsike nu. Vi fick väl inte många låtar. Det var. Ja, på 3-4 veckor hade vi ju på oss. Alltså. Men man har suttit hemma vid pianot. 40-50 låtar? Ja, det var nog. Som vi ska lära oss, som vi aldrig har spelat då. Så det är visst. Men ser så som... Sen är det ju lite som, det är ju ordning och reda här, för det finns ju papper på alltihopa också. Så ja. Vi står ju faktiskt med papper just nu. Men det står med glasögon. Läsglas och papper. Läsglas. Men det är ju bra att det är sån ordning och reda så att de har det. För de flesta band kör in en låt, sen slänger de om de har några papper. Och då så när man kommer som antingen vikarie eller ny, så står man där. Så står man ju där och försöker bara följa så att säga. Men här var det väldigt rolig ordning på det sättet. Så att det är ju alltid så med en ny låt. Mm. Jag vet ju förr när man stod och spelade då och körde repertoaren varenda kväll, det var ju ingen kul, så körde man in en ny låt. Och det öppnar sig en helt ny värld. Jag tror ju vi har en tanke, det är en bra låt nu när man spelar andra tredje kvällen eller vad man gör i repetitionen. Jag kan tänka mig de andra gubbarna, det är... Kanske spy på några låtar som vi har spelat för mycket. Som vi gjorde när vi höll på. Ja, visst, så var det. När man har spelat för låtar för länge så blir det ju tråkigt naturligtvis. Det är ju slentrian i att... Men sen är det ju så att vissa låtar kan du ju aldrig ta bort. Som Gråt inga tårar. Det kan du ju aldrig ta bort en sån låt. För det kräver ju folk. Mm. Att du ska spela den. Precis. Så det är ju bara så. Och det är ju bara liksom att... göra det bästa situationen och tycka om låten helt enkelt. Det är bara så. Vem är det som har skrivit Gråt inga tårar? Åke Hallgren heter han. En del tror att det är jag, men det är det tyvärr inte. Åke Hallgren som var med i ett band som heter Pippis. De gjorde den här som en baksida på en singel i början på 70-talet. Och den hittade vi utanför Östersund. Eller rättare sagt var det en killa som presenterade den här för oss. Och vi tände på den också och gjorde den. Och sen blir det ett smash i hela Skandinavien. Nu ska vi äta lite. Och sen så ska vi byta om. Och sen så klockan 9 så ska vi räkna in. 1, 2, 3, pang. Och sen förhoppningsvis börja samtidigt. Ja, förhoppningsvis kommer det ingen att lukta på oss. Nej. Mygga. Man står och spelar, vet, och man känner det kryper mygga. Nu biter den och man kan inte släppa. Nej, eller för vad göra så här. Ja, vi håller på att klä om oss och snygga till oss en del raggatvättar och en del motortvättar, säger de. Jag vet inte, det sista vet jag inte riktigt vad det innebär. Men det är ju stunden innan vi ska in i det härliga allvaret och spela dansmusik för våra kära danspublik. Och så på den vägen är det. Rätt så tidigt. Ja, här kan man ju gå ner och visa mig att växerna har tappat. Jag har inte gått ut någon rätt här.
sitter infravärme där va, men det verkar inte som att reagera. Vi trodde det var den. Men det, de har väl dragit ur. Säkringen är även dyrt. Jo då. Ja då. Den funkar. Ja då så. I alla fall min. Ja då. Kom. De brukar visa röd. Jag tänker på det ska vara sitta bra och vara mjukt och skönt och bekvämt. Bra skor. Bra bokskor. Det är väl inte roliga? Nej, men när dansade du med Torleif sist? Jag har aldrig dansat med Torleif. Det gjorde jag för 7 dygn sedan. Ja, nej, men nu är det ju 2 nya medlemmar och nu är det lite nytänning. Ja, för visst. Nu är det så på gamla goda tiden. Nu ska vi se damerna se ut ikväll. Ja, det är jag som är herre och han är dam. Så nu kör vi. Ja, men du kan ju inte dansa. Nej, fan, så det är ju ogräs i vägen. Vi följer Torleifs landrike runt och sen är det Rickard här som är, han är lite speciellt fan. Han älskar Torleifs. Det är hans 200, faktiskt 200 konsert han ser med Torleifs. Det är första gången kompisen hänger på så det är lite kul här. Annars får vi åka själv jämt. Nu har vi inte tid, nu måste vi in och dansa. Ja, fan, nu måste jag på det. Han är desperat som kommer inte från bosserum. Vi är här ikväll för att vi ska ha rolig kväll. Men ja, det är Torleifs, men jag kan inte bugga. Kan du? Ja. Ja, men jag kan inte. Men det ska bli roligt ändå. Nej, men det är ju det att det är, alltså det är blandade åldrar. Alltså det är från 70 till 18 år. Och alla dansar och har roligt tillsammans. Och det tycker jag är väldigt trevligt. För att det blir en helt annan sak eller om man går ut på krogen i Jönköping. Vad tycker ni om Torleifs då? Det är bra. Det är en gammal fin orkester som har funnits i 30-40 år. Så det är sånt vi dansar till nu. Och Lasse Stefans. Lasse Stefans med. Ja. Så de andra poporkester, det är ju blasé för oss. Vi som har gått in i gyllene medelåldern. Vad är så bra med Torleifs? Ja, men de spelar ju riktig dansmusik, den som vi som har varit med länge, som gillar det, va? Ja. Är det mycket groupies och sånt? Ja, det är det vi har sett hålla ner dem lite idag. Jag har sagt till Torbjörn, det håller de lite korta. Nej, det kan man ju inte påstå. Det är ju i alla fall svunnen tid. Väl många människor vi... Men däremot så finns det mycket fans som vill gå Torleifs, alltså. Men inte så att det räknas i uppgiftsavdelningen, absolut inte. Men det finns ju någon som lever med Torleifs. När de vaknar på morgonen så kör de med skivan av Torleifs, när de går lägen så kör de en annan. Det är väldigt många som har det som en livsstil. Och det kan vara något annat band också givetvis. Men det kännetecknar ju mycket vår publik. Alltså, de lever med oss och kolla oss på internet och Facebook och är med på något sätt. Vi är lite deras kompisar. Men du blir mer som bekanta än vad det är liksom fans? Ja, det är en kombination av det egentligen, för de är ju också fans. Va? Men det finns ju en hel del som även blir bekanta. Liksom. Det är ju inte så kanske att vi umgås med dem privat, så det kan det hända också. Men i orkestersammanhang så händer ju att vi blir hembjudna när vi är på väg förbi någonstans och ska spela. På lite torta och kaffe och så. Och det gör vi gärna. Jag kommer från södra Östergötland, Ödeshög, Boet. Och jag är här faktiskt och letar efter den tjejen i mitt liv. Och jag har ju varit här i många år, vet ni, och jag har letat och letat, men... Ja, det har gått som det har gått. Och jag ger ju aldrig upp hoppet, så att säga. Men jag tycker det är himla trevligt ställe där Björnholmen, så jag åker hit ändå. Fast den aldrig hittar något.
Ja, möjligheten att hitta en tjej, en vettig tjej, är goda, anser jag. För någon tjej som gillar Thorleifs, den gillar ju förmodligen jag också. Min drömkvinna, hon jobbar på bondgård. Hon, ja, vad ska man säga? Hon gillar hästar och djur och höns och grejer. Och det gör ju jag med, förstås. Och jag tror att hon finns här ikväll. Jag är på väg att bjuda upp en av tjejerna här borta. Vill du dansa med mig? Men jag kan inte dansa. Det kan inte jag heller. Jo, kör. Ja, jag kan dansa med dig. Ska vi dansa med dig? Får jag lov, måste säga. Får jag lov, Anna? Ja, det är klart på det. Vi ska. Här kommer det dock från 1994 som vi vann helst en liten med också. Dans är inte bara en funktion liksom, att man är ute och rör på sig, och visst man kan glädjas av att dansa med andra också, det finns ett spel där som är viktigt, men det finns ju en sensuell och erotisk stämning också hos många. En del bryr sig kanske inte om det, men alltså, det är nästan oundvikligt när du är så nära en annan människa som du aldrig kommer människan annars, att det finns en erotisk spänning eller en sensuell spänning. Och alltså, när jag var i 18-årsåldern inte gick jag ut för att det var kul att dansa, utan det var ett sätt att komma åt brudarna. Och man fick göra det på ett snyggt sätt, alltså, för det finns ju ett socialt spel, ett regelverk som inte är nedtecknat. Att sköter du det inte, så kan du ju bara glömma och få den där, det fanns ju damernas dans då, tre stycken.
Och man var riktigt skärpt. Alltså, om man nu skulle vara lite för överfriskad en gång så aktade man sig för det nästa gång. Raggartips? Ja. Nej, det kan jag inte. Ja, det gäller liksom att vara skötsam och känna av den andra människan om det finns några vibrationer helt enkelt. Det måste ju vara dubbelriktade. Det är inte säkert att bara för att jag tycker om den här tjejen så det är inte säkert att hon passar eller jag passar för henne. I Jönköping eller? Gislaved. Gislaved, ja. Gislaved givetvis. Ja, ja, ja. Det där det hände. Ja, ja, ja. Men det är en bit härifrån Gislaved. Ja, det är en bit. Ja, ja, ja. Jag passerar ju Gislaved varje vecka två gånger då. Ja, var bor du då? Ödeshög. Ja, ja. Okay. Jag kör lastbil förbi där, vet du, Gislaved. Okay. Vad är vägen där, vet du? Okej. Okay. Ja. Hon är en av de få yngre jag hittat där inne. Ja, jag är chaufför, vet du. Ja, ja, men får jag lov? Jag kan ju inte dansa. Nej, det kan jag väl inte jag heller. Jo, du kan. Får jag lov nu då? Kom nu då. Ja, du ser. Nu ser ni här. Det är nu det händer. Hos oss och äter innan bland annat, och sen är det bara Tolle ska dansa till, så det, ja, hej, de är bra, och Hasse är bra också, ja. Man har väl dansat till dem som man var ung, va? Men jag vet, och det är länge sedan. Ja, det är länge sedan, ja, men följt dem, är det 15-20? Ja, det är så. Kan man väl säga. Ja. Deras musik går in i kroppen, alltså man verkligen känner att man får ut dansen, och de är gulliga, eller jag var så här trevliga, och det allting är bra, och sen så lär man känna folk omkring det hela, och det är alltid roligt att träffa nytt folk. Jag tror att det var roligare här för er, alltså, som dansade. Ja. Det var ju lite mer rock and roll. Det är såna fan. Ja. Det gör vi ju mellan hyllorna. Ja. Hur många har du nu? Ja, som har fått jag säga. Jag tror att det är närmast 100 nu. Ja. Kan snart göra nya nu med rätt gubbar på. Ja, just det. Men det får gå så länge. Tack, tack. Varsågod. Är det någon mer som vill kramas? Jag vill. Jag fick ingen kram. Ja, men gud, det är för glömma. Det är som är så gött. Ja, jag menar det. Du kan få en lunge. Men du har fått till. Hur går det? Det går, men det är tungt. Den här tiden på dygnet är alltid tungt. Ja, visst, det måste ju vara in. Det tar väl en halvtimme att få in det. Det går ju fort om alla hjälper till, men det brukar vara lite så. Någon står där och hänger, någon sitter där och hänger. Sen är det ju här ingen vidare. Ibland kan man ju få in bryggan nästan i höjd, va, med senor och sånt. Det är ju fan som enklare att kunna rulla på hjul. Här är ju en jävla uppförsbacke. Ja! Hej då, gott folk! Tack för en kanonkväll. Nu ses vi imorgon. Hej då!